Det är lite drygt 2,5 år sedan Metal Gear 5 The Phantom Pain släpptes och spelvärlden har precis lärt sig leva med insikten att skaparen Hideo Kojima med stor sannolikhet aldrig mer kommer att arbeta med sin legendariska spelserie. För det var under turbulenta förhållanden regissören Kojima lämnade spelhuset Konami. Det skvallrades om avskedningar, planer på att senare lägga spelsläppet och inte minst om att Konami stängt ner produktionen innan spelet var klart. Frågan är därför vad Metal Gear-serien tar vägen utan Kojima. Hur arvet nu ska axlas av Konami utan sin hyllade regissör vid rodret. Svaret heter Metal Gear Survive och är en historia som tar vid där Metal Gear Solid 5 slutade men ganska snabbt sticker iväg i en helt annan riktning. Mother Base, den så omtvistade hubben i Metal Gear Solid 5, ligger i inledningen av Survive i ruiner. Vi vaknar upp som en okänd soldat i Big Boss armé bara för att få reda på att vi i själva verket passerat genom ett maskhål och hamnat i en parallell dimension, Dittay. Vår uppgift nu är att samla material och information i denna fientliga värld för att kunna öppna ett maskhål och återigen återvända till vår dimension. Det är med andra ord ett upplägg som inte har särskilt mycket alls med Metal Gear-serien att göra och de tydligaste Metal Gear-inslagen i Survive hittas istället i spelets tekniska delar. HUDs, miljöer och alla möjliga grafiska tillgångar har återanvänds från Metal Gear Solid 5 och vår okända soldat ägnar sig åt samma former av smygande som vi lärt oss bemästra tidigare i spelserien. Den stora konceptuella skillnaden här är att Konami dessutom lagt ett lager från survival-genren över spelet, vilket i praktiken innebär att vi måste dricka vatten, äta mat, hålla värmen och framförallt plocka upp varenda litet item vi ser för att kunna bygga vapen, utrustning och annat. Det är ett lager som på samma gång fungerar som spelets utfyllnad och utmaning. Grindandet blir i praktiken oändligt när utrustningen ska lagas, törsten ska släckas och basen ska byggas ut för att motstå zombieattacker. Management möter Metal Gear möter Mulle Meck helt enkelt. Multiplayer-läget innehåller ett blandat utbud men består framförallt i ett co-op-läge där du utför olika utmaningar tillsammans med vänner eller framslumpade medspelare. Och den utrustning du samlar på egen hand spelar även in i online-läget. Grindandet ska, med andra ord, löna sig. Det är gamla troper, gamla tillgångar och en ny dimension alltså. Men vad Survive ändå lyckas bra med är att bygga osäkerhet. Hur taffligt skriven dialogen i spelet än är och hur ogenomtänkt idén bakom Ditte än känns så är en öppen värld där utgången aldrig känns helt säker. Grafiken är, om än lite ojämn, bländande i vissa delar av spelet och det är fortfarande oerhört tillfredsställande att helt oupptäckt smyga sig igenom en hop fiender. Det är därmed även konstigt att spelet så sällan lyfter fram dessa styrkor. Istället handlar allt för mycket om att fly undan zombieliknande wanderers, sitta i menyer och pilla med resurser och bygga konstiga staketskydd när man är under attack. Att Konami dessutom valt att lägga en kostnad för de spelare som vill ha flera save-filer igång samtidigt är en fingervisning om ett suktande efter mikrotransaktionsmiljoner som trots allt inte tynger ned Survive i någon större utsträckning. Hade detta varit ett spel utan orden Metal Gear i titeln hade det mesta känts som ett ovanligt polerat zombie survival-spel. Men nu finns ju de där orden där trots allt. Det snälla hade varit att säga att Survive kannibaliserar på Metal Gear Solid 5s styrkor, men det hade inte varit helt sant. Istället känns det snarare som att Konami grävt upp Snakes nyligen grävda grav, plockat valda delar från hans kropp och sedan pissat honom rejält i gommen. En sämre behandling av Metal Gear-seriens arv är svår att föreställa sig och ett antal positiva inslag till trots kan inte bli annat än 2 tummar ned.